Tjabba, tjubba tjubba tjena länket. Idag ska vi Roblox gå in i det här läskiga huset. Alltså vi har redan varit i ett läskigt hus. Men idag ska vi göra det jävla ganska läskiga hus. Och vi ska knacka på kanske. Hallå? Ingen som tillfångatar oss den här gången, härligt. Eggie, ska du med mig eller? Varför ligger en baseball? En bajseboll? Vi fick en bajseboll där. Knacka, exit står det. Va? Skämtar du med mig? Falllucka, all right. Jag är med på gamet, jag är med på tugget, jag är med på plugget. Inte alls, jag tänkte i plugget. Jag är en skräckis! Men Eggie, kan du sitta på läften där, lilla äggskärt? Det är lite äggmärk här, bort med det. Ut. Jag stänger stanken. Vilken fälla, det lilla snubbe, vad gör du? Snurrande plattformar, jag älskar formiga formar, men nu missade jag ju avfarten här. Vi hann. Ingen följde efter mig, va? Nej, vem är det som är där borta? Läskigt! Vadå respawn, vad snackar de? Det är en hiss. Bra, ta mig bort. Ta mig till nya ställen sen. Jag älskar nya ställen, inte oställen. Va? Men nej, vad skämtar du att du kommer här nu för? Rupadupo, yes! Hoppade inte efter mig, han vågade inte hoppa ner. Vilken fjant, vilken fegis. Han är så himla feg och det är bra. Är klar? Hallå! Oj, fel håll. Titta inte åt fel håll. Vad är det här? Laserstrålar som åsrar mig så åtta! Jag tror de skulle åka upp hela vägen till tuket, men det gjorde de inte. Bara lite grann av det. Kläderna höll på att svepa sönder mitt hår. Mitt fina, underbara blås. Inte sunkiga hår. Inget är säkert med mig, för jag är världens bästa grej. Jag hoppar och skuttar, springer genom och blir som värsta bästa spelaren av alla hela Roblox. Ja, jag bara skämt och fattar du väl, för jag är inte bäst, jag är främst inte sämst, men knacka här. Måste hitta nyckeln, varför skämtar du med mig? Varför måste man lägga till nycklar för? Seriöst alltså, kan du inte bara ge mig det jag behöver? Jag är en sån här liten socker som flyger runt och hoppar som en strunt. Vad är det här för spökhus? Det är väldigt spökligt det här och jag gillat nyckeln här, eller nej. Här kanske, exit. Alltså jag litar inte på när någon säger att det är en exit. Jag har försökt det där en gång, så glöm det kompis, jag springer runt här. Tror jag tänker släppa ut den där Mr. Crazy så han kan banka sita. Oj, nu dog jag. Jag dog så hårt. För det var svårt att se att det var ett hål i marken. Men nu då? Känns som att det saknar. Aha, den flyttar på sig. Den åker fram och tillbaka. Ja, den flyttar på sig. Smart, jag är smart. Lite granna. Nej, är det så när man ska välja rätt nu? Jag såg den där. Kan vi hoppa till den där borta? Det är omöjligt. Det är det inte. Yes! Jag fick rätt, yes, jag fick rätt. Jag vill inte, nej. Va? Vad är det som händer? Satan, nej! Oj. Jag fattade det där, det var för sent. Sådär rött ljus, grönt ljus. När det blir rött, då ska man stanna. Stanna. Yes! Torskis! Kom igen nu, grönt. Grönt. Stanna. Läskigt! Men, crazy! Yes, nu då. Nu hinner vi, va?
Yes, vi hinner. Vi hinner, vi hann. Vi hinner, vi hann, vi försvann. Yes, hoppa på sopkorg. Varför står ni stilla för? Varför gör ni ingenting? Rör på skägget! Vad gör du? Hoppar du? Vad hoppar du ner där för? Vad är du nervös? Okej, en nyckel för den dörren också. Alltså, hur många nycklar? What? Pang! Yes, nyckel. Catching! Öppna. Släpp in mig. Stäng in mig. Öppna, stäng in. Jaha, vi har nyckelknippan. Sådär, ja. Nu är vi vaktmästaren helt plötsligt. Sweet! Söta bananer. Nu sticker jag härifrån. Okej, tyst nu. Det kan hända en olycka om jag pratar för mycket. Tryck. Men när hissen tar mig till bättre ställen. Där, ja, sådär, ja. Nu är vi framme. Sådär, ja. Ping, pang, pong. Sjung inte en sång, för det är inte läge för det nu. Var bara tyst och lyssna för konstiga smurfiga ljud. Vilket är ju på 17 av hur många du. Hur många du, det har ingen aning om då. Men alltså nu! Jäklar, jag höll på att snubbla dubbla. Jag snubbla på... Oj, kanske skulle vara bra att vara lite uppmärksam. Lite grann bara. Någon som står och kissar ut massa sörja på mig. Mr. Crazy kissar sörja. Han har ingen blöja. Akta, akta för röttiga. Röttigans! Ha, bort med er! Äckliga sunkiga kloatrommel. Sluta snurra runt! Snurra inte runt, snacka inte stund. Jag vill bara ha en fetting. Hej, hej! Ska du röra dig först eller jag? Gör den först. Uh-oh! Boss! Ha, panga honom! Panga honom! Panga hans rumpa! Jäklar! Det här är crazy. Tur att han inte kan göra något. Tur att det är helt fjärskantigt bra. Öppna munnen. Smäll mina granatkulor. Pang, pang. Yes! Jag var helt fast i trädet. Bang, bang, bang. Vi sköt sönder hans rumpa. Oh yeah. Vi slängde honom i hans öppet rumpa. Oh yeah. Oh yeah. Vi klarar spelet för vi är fantastiskt bäst.